Jag testar med Sanum, du vet. Shit, han har på sig en fucking typ jeansjacka! Ja, då är han automatiskt. Jag är redo, Pontus. I can't step to that! Jag är redo. Okej. Nej, nej! Nästan, nästan lika cool som Roddy Piper. Nej! Jag gillar att du håller. Nej! Va? What? Nej! What the fuck? Nej! What the fuck? Nej! Men jag attade ju för fan den. Hur i helvete är det? Damn it!